Hur blir du godkänd på skriva? Nationella provet på SFI kurs D. När du får skrivdelen av nationella provet på kurs D är det 2 skrivuppgifter. Du ska skriva en informell text och en formell text. En informell text kan vara ett brev till en vän eller en släkting. Den formella texten kan vara ett brev till en arbetsgivare, ett företag eller din kommun. Lärarna bedömer dina 2 texter var för sig och sen får du ett sammanlagt betyg för skrivdelen. Detta betyg vägs sedan ihop med dina resultat på de andra delarna av det nationella provet. Läsa, tala, samtala och höra. Du kan bli underkänd på en av delarna och ändå bli godkänd på hela det nationella provet. Helhetsbedömning. Först görs en bedömning av hur du har genomfört uppgiften. Hur har du klarat av att anpassa texten till mottagaren och använda dig av rätt texttyp? Texttyp. För att du ska vara säker på vad det är för text du ska skriva behöver du läsa instruktionerna noggrant. Är det en redogörande, beskrivande eller argumenterande text? Mottagare. Vem är det som ska läsa texten? Hur ska du uttrycka dig om det är en vän du skriver till, jämfört med om du skriver till en arbetsgivare? Du ska kunna anpassa ditt språk till uppgiften. På kurs D behöver inte texten vara perfekt, men det behöver synas att ditt ordförråd är tillräckligt stort för att utföra uppgiften. Den som läser texten ska också kunna läsa med flyt och förstå din text utan större hinder. Relevans. Det är viktigt att det du skriver är relevant. Läs instruktionen noggrant så att du verkligen utför uppgiften. Missar du något så riskerar du att bli underkänd. Bedömning av språket. Här tittar lärarna på bland annat struktur, textbindning, språklig variation och säkerhet i ordval. Struktur. På D-nivå behöver du vara säker på hur texter är uppbyggda. Om din uppgift är att skriva en insändare vet du att du ska börja med rubrik och därefter fortsätta med dina argument och till sist avsluta med en signatur. Om det är ett brev så inleder du med en passande hälsningsfras och inledande fraser. Därefter kommer själva brevet och du avslutar på ett sätt som är anpassat till vem mottagaren är. Du skriver inte puss och kram till en blivande arbetsgivare. I en argumenterande text strukturerar du texten genom att använda till exempel dessa ord. Först och främst anser jag att rökning borde förbjudas. Utöver det menar jag att det är skadligt. Avslutningsvis hoppas jag att ni tar till er mina ord. Textbindning. Du ska kunna binda ihop din text med bland annat konjunktioner, subjunktioner och adverb. Först packade jag och sen åkte jag. Grannen som bor under mig väsnas mycket. Jag fick jobb här. Därför flyttade vi hit. Du ska också kunna binda ihop din text genom att syfta tillbaka på det du skrivit innan. Vi bor i Flen. Här har vi bott i 7 år. Vi har ett hus.
Det köpte vi av en änka. Vi var i Dubai i fjol. Jag kan tänka mig att åka tillbaka dit. Du ska kunna variera ditt språk, till exempel genom att använda synonymer. Jag tycker att det är onödigt. Jag menar att det inte behövs. Jag påstår att vi inte behöver göra det. Alla meningarna innebär samma sak. Du ska kunna vara mer precis när du skriver och använda rätt ord. Bilen gick sönder. Däcket gick sönder. Vi fick punktering. Alla meningarna är korrekta, men den sista meningen är mest rätt. Du ska kunna referera till personer, saker, platser och tidpunkter på olika sätt. En person. En av mina kollegor heter Maja. Hon har skrivbordet bredvid mig. Alla borde ha en så bra arbetskamrat som Maja. Du nämner Maja på olika sätt med olika ord. Ett föremål, en sak. Jag älskar min bostad. Min lägenhet ligger centralt. Min tvåa är på 56 kvadratmeter och den ligger högst upp i huset. En plats. Det finns en stad som jag gillar. Den heter Borås. Det är ett väldigt trevligt ställe. En tidpunkt. Jag flyttade till Sverige förra året. Då kunde jag ingen svenska. Vid den tiden var jag ganska ensam. När jag kom hit kände jag ingen. En omständighet. Då hände en jobbig grej. En sån sak kunde jag inte hantera på egen hand. Ingen kunde hjälpa mig med det. Idiomatiska uttryck. För att din text ska vara på D-nivå behöver du kunna välja rätt idiomatiska uttryck för sammanhanget. Exempelvis, om du vill skriva att du tycker samma sak så är det bättre att skriva "Jag håller med dig". Om du vill skriva att ni inte har tillräckligt med pengar så är det bättre att skriva "Vi har inte råd". Om du vill skriva att en kompis inte ska stressa så kan det passa att skriva "Försök att ta det lugnt". Jag gör många saker på fritiden. Jag har många fritidsaktiviteter. Den första meningen fungerar, men den sista meningen är lite bättre. Bygga ut fraser. För att en text ska bli godkänd på D-nivå behöver du bygga ut dina fraser. Du kan till exempel lägga till adjektiv. Jag såg en dam. Jag såg en äldre dam. Jag såg en äldre vitklädd dam. Jag såg en äldre vitklädd dam som såg väldigt trött ut. Meningsbyggnad och satsbyggnad. På kurs D behöver du kunna variera meningsbyggnaden och börja meningarna på olika sätt. Tiden gick så snabbt den kvällen. Den kvällen gick tiden så snabbt.
Du ska kunna variera mellan att skriva korta meningar och längre meningar med bindeord. Olika tempus. På kurs D ska du vara relativt säker på när du använder de olika verbformerna i nutid och dåtid. Vi påminner om tempussystemet. Nu. Före nu. Eva har sparat pengar. Nu. Hon går till resebyrån. Efter nu. Hon ska åka till Grekland. Då. Före då. Eva hade sparat pengar. Då. Hon gick till resebyrån. Efter då. Hon skulle åka till Grekland. Substantiv. Du behöver visa att du har koll på när substantivet ska stå i bestämd och obestämd form, men inte till 100%. På min födelsedag fick jag en moped. Varje natt drömde jag att jag körde runt på mopeden. Adjektiv. Du behöver förstå hur du böjer adjektiv. Min fina vän gav mig vackra blommor. Göteborg är världens trevligaste stad. Det är tråkigt att vi inte hinner ses. Skriftspråksregler. I svenska språket har vi regler för när det ska vara bland annat punkt, stor bokstav, utropstecken och frågetecken. Dessa regler behöver du följa för att få godkänt på kurs D. Några enstaka missar gör ingenting. Våga. Tänk på att läraren bedömer ditt språk efter risker du tar. Om du skriver så enkelt du kan för att undvika misstag riskerar du att inte bli godkänd för att din text inte uppnår kraven på D-nivå. Om du skriver längre och mer komplicerade meningar så kanske du gör fler misstag, men då är det större chans att du blir godkänd, så länge läsaren förstår vad du skriver. Nu har du lite mer information om hur du klarar skrivdelen och nationella provet på kurs D. Jag håller tummarna för att du blir godkänd. Lycka till!